Där är Robin Andersson som sätter igång här första halvveckan på Studenternas. Här är mål. Tobias Holmberg. Primo Kjellson. 1-1. 1-1. Bergström. Ta sig runt. Här är mål. 2-1 till Sirius. Vilken passning utav Bergström till Hännenen. Kommer läget. Andersson. Och det är mål. 2-2. Robin Andersson. Ja, sitter upp i första krysset. Magnus Jonneby. En riktig raket upp i första krysset. Knackas isen. Johansson. Snett inåt bakåt och det är mål. Och det är just Tobias Holmberg som stöter in 2-4 till Västerås. Går långt. Ja visst. På något sätt så får han in den här. Och det är Måns Engström skulle jag tro som sprätter iväg den. Har det mål. Landström trycker av. En riktig raket. Mortensson långt fram. Mäte åker in. Och vilken räddning utav Kjellson med det mål. Visst är det mål. Och det är slagsmål. Vad är det som sker? Jonsson tar sig förbi. Försöker en fräckis. Joel Engström tar en retur på Jonssons skott. Nu är det naturligtvis för sent, men ja, den sitter. Hans sjätte hörnmål för säsongen. Det är Daniel Johansson som gör det där målet. Hans 25:e. Och så många gånger förr så blir det väldigt, väldigt svårt efter 90 minuter att freda sig mot Västerås.